Sora. Precis. Jacuzzi. Här är rummet. Rätt genom skinigt vatten faktiskt. Rakt ner för... Åh, döv! Höke! Instagram. I det här avsnittet så är det till Gran Canaria. Vi ska spela in. Ja, från Puerto Rico. Ja, här ser ni. Åh, typ så en kilometer i timmen tror jag. Det stämmer ju aldrig. Men det gör ju inte det. Det har aldrig någonsin gjort det. Akta så du inte ramlar över bord. Den här typ halv sex och det är bikini, va? Ja, fan. Och kolla, där har vattenskoter. Nice. Jag tror att, faktiskt, vi måste gå och kappa med hunden, tror jag. Mm. Delfiner. Ja. Älskilt. Åh, herregud. Jenny, Benny, Benny. Så har vi receptionen här direkt i taget. Bra träning på benen. Ja, men du, vi skulle kolla i pärmen där vi ska åka. Det kan jag göra imorgon. Och kolla lite X-Games på TV. Ja, gör det och så kan jag gå runt och kolla lite först. Snyggt. Här är lite lounge area där man kan sitta och njuta. Här är massagegrejen. Jag har åkt på Chitai tror jag. Jag har sola så jag har bränt mig. Det var fan det som har hänt, jag vet inte. Nu ska åka den här hissen, vi chansar på den.
Nej, tror jag inte det. Får du inte? Så här känner jag mig nu. Och då har du inte ens druckit upp dina fem öl som står och väntar. Vad har jag inte druckit? Dina fem öl du ska dricka. Jaha, okej. Jempa, vi har precis ätit och Jempa skulle i alla fall ha två cheeseburgare. Han ljuger. Du vet nu hur han lager. Han ljuger alltid. Nej, jag hittar inte nyckeln. Jag ligger i väskan tror jag. Inte facket. Nej, men jag har en annan nyckel. En annan nyckel, säger den. McDonalds-skylten där ungefär, det var där som dansen skedde, strax bakom det. På kvällen här så lyser alla såna här lampor som ni ser. Japp, japp. Här inne går det. Japp. Precis. Okej. Okay. Jag höll på att skrämma stötanten för. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag ska skrämma David. Det var lite tokigt. Det var lite tokigt. Jag tänkte att det här var ut den här, för vi vill sova på morgonen. Sova och sova. Ja, vad skönt. Sätta upp den här. Nej, när du kör så här, kom och kolla på den. Ja, den ska vi screenshot på. Ja, kolla. Det är typ en minikackelacka. Ja, äcklig. Kan du döda den? Inte med kameran. Döda med foten, skorna. Ja, ta den. Ta nej, den. Nu tar den. Kan du stoppa lite vatten kvar av den här nu. Får se, vart är han? Ja, han är under skon din. Min? Yep. Under the shoe. Usch. Hur många har man i sängen då liksom? Tre. Tre stycken. Men ska du... Hej då. Usch.